hur stor är torget? Eller hur stor är egentligen en hektar? Det kan vara svårt att förstå, att visualisera, men det går betydligt lättare med den här karttjänsten. Och den fungerar så här. Vi sätter punkter i alla hörn och området beräknas här. Cirka 11 000 kvadratmeter. Kvarter bredvid är ungefär dubbelt större. Och vill vi reda ut hur stor Sandö är, så går det också för sig. Här är en karttjänst med vars hjälp vi kan uppskatta populationen inom ett visst område. Och den fungerar så här. Välj antingen en polygon eller cirkel. Jag ändrar på storleken och därefter find population. Och den uppskattar invånarmängden till drygt 1 miljon. Vill jag jämföra så söker jag ett nytt område, ändrar lite på storleken, testar med find population och kommer så småningom till samma mängd människor med en olika stort område. Har du någon gång undrat hur långt du kan gå på ett dygn? Det finns en karttjänst även för det här. Vi väljer ort, vi väljer hastighet, tid och väljer search. Hur stor är egentligen Finland i förhållande till andra länder? Eftersom jorden är rund och kartan är det inte, blir det alltid lite svårt att göra vettiga jämförelser. Därför finns det väldigt många olika sorts kartprojektioner. Och här ser vi exempel på några. För att ändå göra jämförelser på ett enkelt och roligt sätt så kan vi använda thetruesize.com. Och här kan vi välja vilket land som helst att jämföra med. Vi väljer Finland och den markeras. Jag kan ta tag i det och flytta på det. Så länge jag för Finland i väst-ost-riktning så ändras inte storleken. Men genast vi börjar gå mot norr eller söder så ser vi hur Finland egentligen ser ut i förhållande till andra länder. Eller hur har andra länder beskrivits beroende på var den finns på jordgloben. Hur stor är egentligen Finland i förhållande till Madagaskar? Det kan vi ta reda på så här. Vill vi rotera på landet vi jämför med så tar vi tag i kompassrosen.